Här ska vi alltså byta ut lite fjädring mot Pedders Suspension Lift Kit med foam cell stötdämpare. Och det känns som att den är lite trött i fjädringen, eller? Ja, framfjädrarna larmar vilket år. Ja. De har gjort. Jag vet inte hur mycket lastar bak då, för han ser jävligt låg ut. Ja, det är väl alltid mellan 250 till 600 kilo eller någonting. Så Ja. att, det är väl dieseltank och verktygslådor och hydraulolja och allt möjligt sånt. Ja. Ja, men då kör vi in då, så får vi se hur fan det blir när det är klart. Ja, Bra. Det blir intressant.